Hallå, hallå! German Scientist här och jag tänkte ta och spela lite Worms Armageddon. Då tar vi och startar en match här. Jag kör online, multiplayer. De flesta tänker väl på Worms som någonting man spelar med sina vänner lokalt, multiplayer. Men det finns också en online multiplayer komponent som är riktigt kul. Jag körde den jäkligt mycket med när jag själv för ett par år sedan, typ runt 2005, spelade jag nästan varje dag när jag gick i högstadiet. Och ja, det är riktigt nice. Nu har jag typ glömt bort tiden här lite grann. Men så där kan man göra ungefär. Kan backa upp här. Backa, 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 backa. Fint. Det där gick ju ganska bra som en första runda. Multiplayer. Det finns lite fler speciella lägen folk hittat på som är lite annorlunda från det vanliga. Och det finns en chatt också. GLHF, good luck, have fun. Det här är då Chopper. Det går ut på, ja, det går ut på som vanligt att döda motståndarna. Men det finns lite lite speciella regler. Bland annat CBA. CBA, AFR. Det där var nice. Det är inte en regel, men CBA, AFR och KTL kan man köra med också. CBA står då för Create Before Attack. Som ni ser kommer det en låda innan varje runda. Och det är då turn-based om ni inte har kört Worms förr. Men det antar jag att de flesta har gjort. Man måste ta en låda innan man attackerar. AFR står för Attack From Rope. Alltså att man måste attackera från repet. Om man inte väljer ett vapen som inte går att använda från repet, som till exempel nu har jag ingenting här som inte går att använda från repet, men om man har typ vad ska jag säga, det där var inte så smart av honom. Han tar självmord här. Han knockar ner Nico. Jag har gjort mitt lag som ni ser, The Science Team, med mig själv, Simon och Nico här. Han misslyckades ju ganska bra. BL. Det står för bad luck. Det är mycket förkortningar här. Nu är min tur och jag glömde bort vad jag höll på att säga. Nej! God damn it! Då kanske jag kan komma på vad jag höll på att säga igen. Ja, nej, men man spelar i alla fall och följer reglerna. Man måste skjuta från repet. Jo, just det. Typ en sån här sak som vad heter det? Ett baseballträ till exempel, shotgun, lite sådana vapen kan man ju inte använda från repet normalt. Och då får man stå på marken. Men annars är det AFR som gäller. Och det är riktigt kul. Det är en ganska grundläggande spelläge från multiplayer-varianten. Det finns lite mer utvecklade varianter av det som VXV. Det är i princip exakt samma sak som Choppa, fast då har de lagt till en tillregel som är att man måste nudda x antal väggar innan man attackerar också. Och den regeln kallas då VBA, Walls Before Attack. Det där är en liten kul bugg eller glitch i spelet som jag alltid ser folk använda nästan. Men jag har inte riktigt lyckats lära mig den själv. Jag tror man måste typ stå helt på en mask och sen skjuta en sån där medan man är i luften. Men den är inte så, ja, den är väl lite användbar, men det är inte direkt någonting man måste kunna för att vara pro. Det är bra att använda kort kommandorna, vad säger man, shortcutsen, som till exempel där F8 då. Som ni ser här, F8 håller repet och parachuten. Så eftersom att det är tid på varje runda så vill man göra allt så snabbt som möjligt. Och då kan man göra så att man trycker på F8 så fort rundan börjar. Trycker på backspace 2 gånger för att hoppa, dubbelhoppa bakåt. Och skjuter repet och sen trycker man på F8 igen. För då får man fallskärmen, så att om man skulle få ett litet fall
För det är ju fall damage om man faller för högt. Men om man faller lite grann för att man till exempel knockar ner någon, eller om man råkar trycka fel, så kan man ändå liksom jag kan inte prata idag. Inte överhuvudtaget. Man överlever då tack vare fallskärmen där. Så att det är alltid en bra grej att ha. Så ni ser, man kan ju se då när repet är attached, attackerat höll jag på att säga, så kan man se, wow, jag vet inte, han försökte väl knocka bort sin egen spelare där, men det gick ju inte så mycket. Ja, man kan ju se att han har fallskärmen på i alla fall. Och här har vi en bana som är ganska kul. Man kan ju göra egna banor i typ Paint och Photoshop. Och det finns en... Ja, det finns inte bara en. Det finns flera hemsidor som har stora, fina databaser med massor av banor som folk gjort. Just den här kommer jag ihåg rätt rejält från när jag spelade förr i tiden. För att det var många... Den var ganska populär. Och den är lätt att komma ihåg, tycker jag. Den är ganska unik just för stilen där med klubb, VA och allt möjligt. Jag får inga bra vapen direkt. Vad har vi någon fiende? Där har jag kan... Åh, jag misslyckades! Jag skulle ha väntat på kameran så att jag kunde hålla koll på repet vad jag gjorde. Jag försökte göra ett special move. Man måste ju ha lite skills med repet som ni kanske har märkt. Det är ett speciellt schema som gör att man har oändligt med rep och att man inte behöver... Jag tror i normala Worms single player då, så kan man bara skjuta, även om man typ har fått så att man har typ 8 rep i lådan eller någonting, så kan du ändå bara skjuta 3 gånger på raken liksom, innan du måste... Oj, nu föll han. Innan du måste liksom sätta dig på marken för att kunna skjuta ett nytt. Men i det här läget då, så kan man skjuta hur mycket som helst. Och det är riktigt nice. Jag älskar repet. Det är nog det bästa verktyget i något spel någonsin kanske. Fan, ninja-repet i Worms skulle äga ut Portal Gun vilken dag som helst i veckan. Kanske inte, men ja, det är riktigt nice i alla fall. Och det tar rätt bra stund att lära sig faktiskt, men ja, det är riktigt kul spel även som man kan spela tack vare. Nu håller de på att döda mig här, vilket jag inte är så glad för. Vi ser hur mycket liv jag har kvar här. You're a scientist. 66, ja, men det ordnar sig. Jag ligger längst ner, men jag klarar mig säkert. Simon! Kom igen, nu kör vi. Nu repar vi oss. Där har vi lådan. Och så kör vi. Wow, där höll jag på att falla ner. Så. Där har jag i och för sig. Där har jag i och för sig. Finns det någon grön där? Jag tror det finns en grön där. Nej, men lägg av! No! Det var en grön där längst till höger här. Jag hade tänkt att attackera dem, men så misslyckades det stenhårt. I alla fall, banorna. Jag har gjort några banor själv också. De är riktigt kul, eller mina egna banor. Det är kul att man kan göra egna banor. Jag har gjort några såna här VXV eller W, eller skitsamma. Ja, jag kan köra lite mer och köra andra spellägen sen om jag får lite kommentarer på den här videon som bekräftar att folk tycker det är kul att titta på det. Så att, ja, då kan jag visa dem, för de är kul. Jag körde här på Steam, det följde med nu om man förhandsbokade Worms Revolution. Och jag tycker om Worms, jag menar, jag har ju provat dem på Xbox som är Worms. Det fanns det, Worms Armageddon 2, eller vad den heter, Worms 2 Armageddon tror jag det var. Kom ju till Xbox Live Arcade. Men det är ju verkligen inte samma sak. Och man kan ju inte använda ninja-repet alls på samma sätt som man kan här, och det blir ett helt annat spel bara. Även om det är kul också att köra på soffan, men nej, inte samma sak. Och jag tror att det kommer vara omöjligt för dem, Team 17 tror jag, att göra ett spel som är så perfekt och bra. Oh, vad tur han hade. Som Worms Armageddon tycker jag, men... det ser ändå riktigt intressant ut, Worms Revolution som kommer. Och jag vet inte om jag sa det, för jag bara ramblade på, men man fick det här på Steam om man förhandsbokade Worms Revolution.
Nej, men what? Har man otur eller? Jag hade haft ännu mer otur om han hade flygit ut genom det där lilla hålet där. Lol. Det är allt jag har att säga. Det här är ju verkligen inte bra för mig. Och nu kan han ju knocka ihop mig, Simon och den där gröna Abrink masken. Men, oh, det var nära ögat. Vi får se vad han gör. Ja, han tar kor. Funkar ju lika bra det med. Oh, vad dåligt det går. Men det är ändå kul alltså. Det är... Nej, jag dog! Ah, ja. Det var slut på den här kommentaren. Vi ses. Får inte något bra... Oj, får inte något bra vapen heller. Jag vet inte vad det är för något. Eller har jag missat lådorna överhuvudtaget kanske? Får se till att knocka... Sådär. Det som är lite riskfyllt här är att även om man har fallskärmen, om man knockar i väggen medan han knockar fallskärmen, då faller han bara rakt ner ändå. Så. Typ sådär. Så att... bad luck. Det var inte så bra. Då har de tappat två maskar. Bra för mig. Wee-hoo. Det är bara så. Ni hör väl säkert kanske min... Åh, nej. Det finns lite speciella moves, jag vet inte vad det här kallar. En shadow eller någonting kanske. Men knocka ner han dit. Fick jag någonting bra? Jag kollar ju inte ens. Fick en... Okej, vänta. Om vi lägger den här. Med 4 sekunder bara för skull. Eller säkerhetsskull eller vad det är. Då flyger han dit och så dödar han den. Det blir bra. Så att... ja, det går bra. Nej, men Worms Revolution. Jag tror det kommer ut idag faktiskt. Och det är ju då så att det finns lite nya vapen och som allt med nya spel. Det fanns vatten tydligen. Och då menar jag inte vatten som här nere som man dör i, utan fysiskt vatten som är med uppe i banan, vissa banor. Så det verkar riktigt intressant. Jag ska nog ta och checka in det senare. Det där var en nice drop där. Får hoppas att jag kan catcha upp lite här. Om jag inte blir redan nu. För att det vore ju trist. Jag har lite svårt att hålla koll på det här. Kill the leader också. Det är väldigt svårt. Där har jag ett tufft läge. Eller Simon är det. Jag är ledsen Simon. Jag tror det var din tur att gå nu. Oj, 127 damage där. Ja, så var det med det. Nico, vi litar på dig nu. Får hoppas att du klarar det. Kolla här nu, det är kill the leader. Så den här killen måste döda Bodhi. Om han skjuter på han, om de typ står på samma ställe, vilket inte vore så smart av han. Men om han skulle göra så... just det där är en annan grej. Banorna här är ju... Indestructible som ni kanske har sett. Oj, oh, men fy fan vad bra han är. Får jag något bra nu, då kan jag ju döda dem båda två. Kom igen. De går ju inte sönder som de gör i single player i vanliga. Och det är ju då en grej som jag tycker är ganska bra. För att det gör det lite mer taktiskt. I och med att, som ni såg där, tog lite mer skada. För att det var tak över den där klusterbomben. Så att allting liksom gick ihop. Så det blev en starkare explosion. Jag tror jag kommer ju fortfarande inte vara högst upp. Uff, om det är blåa nu då måste han attackera den gröna. Vilket jag tycker är riktigt bra. Om han då kan döda den gröna. Då blir det jag och då kan jag vinna över han. För han har bara 47. Om han inte dödar den gröna. Då blir det en grenas tur och då ligger jag högst upp. Och då dör jag. Det är lite spännande det här. Jag tror inte han dör tyvärr av en sån här. Ja, det där kan vara bra. Men han dog bara en. Han tog bara en. Då är jag nog körd. Om jag inte överlever. Det beror på vad han tar för vapen på mig. Ja. Spännande. Det kan ju vara så att han är så smart, Bodhi, att han tänkte på samma sätt som jag. Så att han visste att om han hade dödat den där killen, då hade han dött själv.
Det återstår att se. Jag hoppas bara att jag överlever. Kom igen, Jurks. Och döda mig inte. Det här blir spännande. Vad blir det för vapen? Kom igen. Oh, han kan göra samma sak med den där. Fina lilla buggen där. Men jag tror inte jag kommer dö av det där. Jag är stark med. Jag tror det är bara precis samma sak som en clusterbomb. Oh! Yes! Kläpp, kläpp, kläpp. Kom igen. Om jag nu skulle göra så här att jag... Nej, det där var inte bra. Inte bra alls. Kom igen. Där. Nej, men det där... Nej. Jag tänkte att jag skulle kunna attackera han och inte han, men... Det går nog inte bra. Ner dit. Och där. Vi gör det här under. Kom igen! Woody lär ju vara död. Jag tror han tappar 30 eller något för granaten och så fall skadan där. Precis. Fyra liv kvar. Oh. Ah, min enda chans är väl om Butko från Jurkslaget skulle ramla typ. Men han är ju ganska bra verkar som. Har inte fått någon jättebra vapen här, men det är ju lite så det är också. Det är lite random. Det är ju som en mystery box i Nazi Zombies varenda runda. Har inte tänkt på det förr faktiskt, men oh, det där var nice. Men jag tror inte att han ja, det var en lite nice avslutning på den här matchen. Det var nice. Good game, skriver vi då till honom. Sen tittar vi på Nico tappa sina sista liv. Jag vet inte vad det fick för kill death ratio, men Jerks disconnected to quitting. Varför stack han? Han vann ju. Ja, då kommer jag få vinsten typ. Drunk. Nu ska vi se här. End of round one. The round was drawn. Worms of the round worked go. Ja. Man kan ju inte direkt se någon kill death ratio och sådär, men jag hoppas ni tyckte det var kul ändå. Och ja, jag tycker det är skitkul det här spelet. Så att vi får höras. Lämna kommentarer om ni vill se mer. Ciao!